Hej allihopa! Klockan är typ 5:45 på morgonen och idag tänkte jag faktiskt vlogga om en vanlig dag för mig. Så jag är på väg till jobbet, eller på väg till jobbet. Jag sminkar mig för att jag ska till jobbet. Ni kommer få se mer snart. Jag ska bara sminka mig klart. Okej, det är typ jättekaosigt just nu. Jag är lite halvstressad. Fast jag typ egentligen ska gå om 20 minuter. Men jag håller på att vänta på att min locktång ska bli varm. Och medan tänkte jag visa vad jag köpte från H&M. Och det kom igår och jag beställde för typ 2 veckor sedan. Först har jag på mig en. Och det är den här polotröjan. Eller vad kallar man det för polo? Ja, men turtleneck tröja kallar jag det för. Och den är så här basic, svart. Väldigt vanlig, jätteskön. Det känns så skönt på vinter, för då blir man så varm om nacken. Och sen så köpte jag den här, för den påminner lite om college. Saknar college så jävla mycket. Och sen köpte jag den här, No Feelings. Egentligen gillar inte jag, alltså, så här stora tröjor så mycket, som liksom går över midjan, för det känns som en klänning. Men den här är liksom avklippt så att den åker upp vid höften, om ni fattar vad jag menar. Väldigt svårt att förklara. Okej, nu är det dags att gå. Jag fick stress locka mitt hår. Fast jag brukar aldrig fixa mitt hår på morgonen eller till jobbet egentligen. Vem ska man göra sig fin för? Jag bara gjorde det nu, bara för att jag ska vlogga. Nu är det dags att gå hem. Nu ska jag och min bror gå och fota lite. Det är så långsamt så. Nu ligger jag och redigerar dagens vlogg. Ganska roligt med tanke på att jag filmar just nu. What? Och här är min brorsa igen. Han spelar COD. Hej. Ludde, han ligger och sover. Hej Ludde. Och jag. Ludde, den gott? Ingenting hände efter att vi gick ut och tog kort. Jag ska redigera dem så fort som möjligt. Och det var ganska kul, jag fick ett jobb idag. Eller på lördag. Jag fick ett jobb på lördag att fota. Så det kommer bli kul. Alltså jag ska jobba så mycket så det är helt sjukt. Så om jag inte har bloggat mycket så vet ni varför. Tack för att ni tittade. Glöm inte att prenumerera. Prenumerera. Där. Här. Here. Och sen säger vi hejdå. Hejdå.